BenQ SW270C. En yrkesskärm för dig som arbetar med fotografik, video, egentligen alla former av skärmarbete där du behöver fatta kritiska beslut kring just hur färgen ska återges. Den här artikeln och videon är då framtagen i samarbete med BenQ. Så vi kommer inte testa skärmen, vi kommer däremot förklara vad det är för någonting och vad den gör. Men först en presentation av skärmen. 27 tums IPS-panel, 10 bitars upplösning, hanterar olika färgrymder, 25-60-1440 pixlar. Och tanken bakom den upplösningen i dessa 4K-tider är att du kanske vill ha en skärm som exakt återger pixel för pixel ungefär hur det ska se ut för till exempel just då webbproduktion. Det följer med skärmkeps så att du kan få en skärmkeps såväl i stående porträttläge som i landskapsläge. Finns inte med här och nu för den är vägen jag filmar. Till anslutningarna finns det två stycken HDMI, det finns en fullstående DisplayPort och det finns också USB-C med 60 watts strömförsörjning. Det finns även vanlig USB-hub för två portar, SD-kortläsare och det finns också en specialare som är då mini-USB som används tillsammans med den här pucken som heter då Hotkey Pack, alltså Hotkey Pack. Och den kan du programmera, här har vi en funktion för att höja och sänka ljuset till exempel. Den här skärmen arbetar också med flera olika färgomfång. Den klarar Adobe RGB, den klarar DCI-P3, den klarar Recommendation 709 och förstås då sRGB med flera. Och du kan till exempel snabbt växla med olika färger under med hjälp av den här Hotkey Pack. Och tanken är förstås att du ena stunden arbetar med ett webbprojekt, i nästa stund kanske arbetar med video, du kanske arbetar mot video med olika krav, till exempel då P3 gentemot Recommendation 709. Allt det här ska gå snabbt och enkelt att byta. BenQ skickar också med papper, intyg, kalibrering, hela den biten. Uniformitetskompensation, så oavsett var det är över ytan så är det väldigt snarlikt, det är samma ljusstyrka. Nu är det jättefint, men tanken med en sån här skärm är ju att du själv kalibrerar den. Vad som är tanken med just hårdvarukalibrering är att undvika problemen som uppstår när du väl bara använder traditionell profilering. Och vad är då traditionell profilering? Grejen med profilering, det som många då säger, kalibrering av bara farten, det är att du aldrig kalibrerar skärmen. Så tar du bara den här mätaren rakt upp och ner, kör den programvaran som följer med, så kommer du inte kalibrera skärmen. Du kommer att profilera skärmen, du kommer mäta vilka fel skärmen har. Så är skärmen då väldigt blå och väldigt ljus, då kommer mätaren tillsammans med programvara skapa en färgprofil som talar om detta. Då kommer då grafikkortet kompensera och göra skärmen gul och mörk. Så att slutresultatet blir då rätt balans i färgerna. Och hårdvarukalibrering handlar om att du använder fortfarande mätare, du måste fortfarande ha en mätare. Skillnaden är att du använder då BenQs egen programvara som heter då Palette Master Elements. Finns för Windows, finns för Mac. Och med hjälp av mätaren och programvaran så laddar du upp en ny LUT eller Lookup Table till skärmen. Där du gör alla korrigeringar i skärmen istället för att försöka kompensera via grafikkort och profiler i Windows och Mac och så vidare. Och här är då styrkan med en sån här skärm. Hela idén med en sån här skärm är att faktiskt använda just mätaren för att alltid hålla skärmen kalibrerad. För du behöver en mätare för att verkligen använda skärmen på rätt sätt. Och som beskrivet, den programvara som följer med mätaren är egentligen inte särskilt intressant i det sammanhanget. Inte ihop med den här skärmen. För vad du skapar då med en profil är egentligen bara en tillfällig förändring egentligen för ditt grafikkort som kompenserar för felen i skärmen. Och programvaror kommer att göra lite som de vill med färgprofiler. Du får en ICC-profil som talar om då för operativsystemet, Mac, Windows samt programvaror. De program som använder profilerna. Talar om för dem att så här är felet på skärmen. Det här måste du göra ungefär för att kompensera för felen. Och det här kommer leda till olika resultat. Så du kommer se olika effekt i olika program. Så en och samma video, en och samma bildfil kommer se olika ut i olika webbläsare. Det kommer se olika ut i Photoshop. Det kommer se olika ut i vad du den försöker visa upp dig. Och i vissa fall så struntar programmen fullständigt i profilerna. Det kan till exempel vara spel som kör fullskärmsläge. Och nu kanske spelarna i skärmen kanske låter vad babbla om. Men det är faktiskt så att en del av oss, kanske fler och fler, faktiskt använder
skärmar av den typen för att ta fram just spelgrafik. Eller att du bara är väldigt kräsen på att se hur spelen ser ut. Och problemet med profil också att det är knutet till grafikkortet och ditt operativsystem och just din dator. En sån här skärm har flera källor och den kan också ta emot bild från andra källor. Vi kan prata om mediaspelare, konsoler, DVD-spelare, Blu-ray-spelare, digitalboxar, vad det nu är för någonting. Den kan användas till mycket, mycket mer än bara datorn. Och profilen du skapar med programmet som följer med mätaren, den gäller ju bara för just din dator i den kombinationen. Den påverkar ingenting annat du kopplar till skärmen. Och här har vi då egentligen fördelarna med hårdvarukalibrering på en sån här skärm. Och det är att du förändrar skärmen. Så den signal som kommer in till skärmen, den kommer omvandlas till rätt ljus och rätt färger. Det kommer inte vara ett grafikkort och någon process i ett operativsystem som avgör vad du får på skärmen. Utan bit för bit, RGB för RGB, så får du rätt ljus ut ur skärmen. Och detta oavsett egentligen källa. Och det minskar ju risken för den här problematiken som uppstår med just färgprofiler. För en färgprofil kommer ju bara skifta runt bitar internt. Oftast egentligen i vad som är en 8-bitars signal, ett 8-bitars system. Det leder till fel i bilden, det blir posterisering. Här arbetar vi direkt mot en 16-bitars LUT lookup table inuti skärmen. Vilket rejält minskar då risken för att det faktiskt uppstår färgfel på grund av alla skiftningar bitar. Programmens förmåga att göra lite olika beroende på huruvida den läser färgprofilen eller inte, det kommer också minska den problematiken. Och du kan köra vilka källor du vill för skärmen är egentligen rätt när du väl har kalibrerat. Så, mätare som denna, skärm som denna. Nu ska jag visa hur det funkar. Nu är BenQ ganska gulliga och skickar med programvaran på CD-skiva. Gå direkt till BenQs hemsida, tanka ner programvaran där och det finns länk i artikeln. Palette Master Elements finns både Windows och Mac. Du har inledningsvis ett alternativ. Du ska anta vilken mätare du har. Det finns då en lista med mätare här, vilka som funkar. Och jag gör en tydligare bild bredvid. Här är då iOne Display Pro som används. Så man kan kolla att den faktiskt är med på den hela. Man gör en check-sensor så blinkar inte om att här vi har kontakt. Och jag föreslår att du använder då avancerade arbetsflödet. Och vad du är ute efter är då själva profiling-biten. Det heter profiling, lite missvisande. Allra längst ner. Next. Här väljer du då egentligen var du är någonstans, vad du har för mål. Och den här skärmen klarar av ett flertal färgrymder. Så vi har Adobe RGB, vi har sRGB för webbdesign, vi har DCI-P3 för modern filmproduktion, 4K, HDR, den biten. Recommendation 709 för HDTV. Vi bestämmer oss idag för sRGB. Vidpunkten. D65, mulet väder, norra Frankrike 1931, inbland D. I nästan alla sammanhang så är det D65 som vi ska jobba mot. En viktig skillnad om du nu skulle hantera P3, det är att P3 som det är DCI-standard handlar om en annan vitpunkt, eller andra värden, för det handlar om en helt annan typ av system för färger. Men när vi pratar om P3 och DCI på skärmsammanhang och datorsammanhang, så pratar man om P3-förrymden med D65 vitpunkt. När du arbetar mot någon form av färgstandard, som till exempel sRGB, så är det gjort för egentligen, det mesta är gjort för just bildskärmar. Och som regel någonstans mellan 80 till 120 nits, eller kandela per kvadratmeter, och en nit är en kandela per kvadratmeter. Vad som ska sägas är att kör skärmen fullt ut, vilket är faktiskt fullt möjligt med den här apparaten, så kommer den blåsa på någonstans över 300 nits. Och det funkar såklart, den kommer vara väldigt ljus. Det kanske funkar väldigt ljust rum å andra sidan. Samtidigt om du har skärmen för ljus och sen försöker arbeta med färg, så kommer den höga ljusstyrkan, om du kliver över den 20 nits, kommer skapa ett problem där du tycker att det här ser väldigt ljust ut. Jag dämpar alltihopa. Det blir helt enkelt för mörkt om du gör skärmen för ljus. Gamma handlar om den elektrooptiska transferkurvan. Hur du tonar från svart till vitt. Och som de facto tumregel så är det 2
2,2 du ska använda. sRGB skiljer sig från Recommendation 79 på egentligen två punkter. Det är samma färgrymd. Recommendation 79-färgrymden är då sRGB-färgrymden också. Men i fråga om EOTF och hur du tonar från svart till vitt så skiljer sig åt. sRGB är då en lite ljusare i botten framförallt och en annan typ av tonkurva där. Du har det som alternativ sRGB eller då en powerfunktion eller en potensfunktion, klassisk 2.2 gamma. Svartpunkter är absolut zero eller då vad som går att mäta. Jag skulle rekommendera relativ därför att då blir det faktiskt vad skärmen återger. Sätter du den här som en absolut svart, då kommer du också få kanske fel i just hur du ser skuggtonen. Skillnaden mellan de här två då, det här är 1931 års färgsegel eller färgdiagram. Standardmodellen bygger på då vad man kom fram till på 30-talet i Frankrike, 1931, norra Frankrike. Och den här skalan är logaritmisk. Det gör att du kan se ut som något stort färgfel i grönt. Men det är inte så stort egentligen. Och du kan se ut som ett litet färgfel i blått med ett väldigt stort fel. Och därför kan den här varianten från 1976 vara lite effektivare och visa tydligare hur stora fel det faktiskt är i bilden. Det är mest en fråga om var man vill se och hur man vill observera saker. De här två graferna visar ju samma sak i grund och botten. Överst talar om var eller vilken LUT i skärmen ska du använda. För det finns då tre stycken, calibration 1, 2 och 3. De kommer sedan åt i skärmens menyer. Du måste fortfarande skapa en färgprofil för att operativsystemet ska veta vad som är rätt för just den här skärmen. I teorin skulle du kunna välja till exempel sRGB, färgrymden som följer med operativsystemet om du nu har ställt den exakt till sRGB. Det är viktigt att du väljer den färgprofil som programmet kommer skapa åt dig. För väljer du någonting annat så finns det risk för att det blir helt fel. Versionen, alltså det är alltså versionsvarianten på just färgprofilen. I det här fallet när vi pratar om skärmen har ingen större betydelse vad du väljer. Så låt det stå på version 4. Här väljer du hur stor palett du ska mäta ifrån. Jag rekommenderar egentligen att gå på large. För kör du en large palett så kommer man alltså mäta fler färger. Det kommer bli mer precision i det hela. Det här gör man en gång, kanske per månad, kanske per vecka inför ett stort arbete. Låt det ta den tid det tar. Sen är det nästa steg, start measurement. Och då kommer den tala om för dig, så här förbereder du just din mätare. Så att vi förbereder vår mätare. Så får vi instruktioner hur vi ska pricka in den. Och då har vi en continue-knapp. En grej som jag ser direkt här, det är att jag har skärmen ganska plant. För jag vill undvika reflexerna från lamporna i studion. Och det här kan man tänka på att när du väl sitter i en riktig miljö så att säga. Så kan man faktiskt vinkla skärmen något uppåt. Så att mätaren inte hänger för fritt. För då kan röra sig under mätperioden. Det kan komma in en viss ströljusnivå. Det kanske inte är så farligt just mängden ströljus alla gånger. Men framförallt så hamnar den lite snett. Och beroende på vilken typ av skärm så kan det vara så lite snett. Nivå på mätningen kan innebära att du mäter fel. Så märker att mätaren hänger och darrar lite grann, vinkla skärmen något. Och nu kommer det tugga. I den här processen så ingår att vänta en hel del. Hur ofta ska man då kalibrera om skärmen? Och svaret är egentligen att du ska kalibrera om den så ofta du kan. Och det är svårt att säga rakt upp och ner att den här skärmen kommer efter x antal veckor vara så här fel. Utan det får man ju lära sig vart efter. Men tipset är att 1. Börja en gång i månaden. 2. Inför varje större arbete du behöver verkligen ha just då den här kontrollen på färgerna. Sätt igång och starta en kalibrering. Det här med att kalibrera luttar är lite särskilt speciellt. Ibland kan man faktiskt få sitta i timmar att vänta. Då kanske man drar igång en mätning över natten medan man gör annat. Och det händer att man kommer tillbaka och sen så är det ändå pannkaka för att någon skärmsläckare har dragit igång. Det finns ganska mycket som kan påverka hur vi mäter. Och jag har själv sett det väldigt många gånger och bara funderat, vad i helsike är det för fel? Och så visar det att det är muspekaren som ligger framför mätaren. Nu skriver skärmen till minnet, den skriver alltså lutten till den interna minnet som finns i skärmen. Och nu har vi alltså kalibrerat skärmen, vi har påverkat skärmen. Färdig.
Här får vi nu lite info om vad som har gjorts och ungefär hur nära målet man kommer. Då har också möjlighet att validera detta eller verifiera detta vi har mätt. Och vad är nu mäter den alltså genom alltihopa? Den mäter genom alla affärerna på nytt som vi har kollat och bara ser att allting stämmer. Här har vi då en färdig snabb valideringsrapport. Och den säger en del intressant. Den säger bland annat att vi har en avvikelsenivå. I det här fallet så har jag ganska stor avvikelse. Men vi vill gärna komma under delta i 1 för en skärm att arbeta med yrkesmässigt. Och där vill vi verkligen då vill svära på färgerna. Och när vi väl fick skärmen bort från studiebelysningen så var det förstås inga som helst problem att få till mätvärden som är representabla för en bra skärm. Som alltid med en sån här komplex produkt, frågor och funderingar finns i forumet.